ska vi börja med EQL Pharma. Och tittar på EQL Pharma, jag tittar på de här aktierna senast den 14 juni. Och då sa jag att jag vill inte se att den här 8 kronors nivån här nere, att den punkteras. Då är det stor risk för att vi får ett tilltagande säljtryck. Det har inte skett, utan än så länge så befinner sig aktien ovan för 8 kronors nivån. Har inte brutit upp ut varken uppåt eller neråt, men jag kan tänka mig att när det väl kommer ett utbrott eller en punktering av den här kontraktionen, så kan det bli en spännande rörelse. För tillfället så säger jag att jag fortfarande är helt neutral till EQL Pharma.